kör du fram. Kör du fram, Johanna. Prisutdelningen på Sveriges gladaste lopp, specialvarvet 2019. Och vid min sida, mina titel kanske man ska säga, vi ser ut om presentationen. Johan! Mikael Meyer, att se om du har den här och att du har arbetet. Tar du med en medalj? Tar du med en medalj? Tar du bild eller filmer du? Bra jobbat! Härligt jobbat! Ja! Det är jag kan inte tänka så. Nu ska vi göra en priset till det här laget. Nu har vi fall kommit på det bästa guld i år. Det är lite rätt långt innan det är fem. Jag såg att de har tränat lite där.